lite fjöta, men det var allt bra. Och det är Värmö som skriver på den här grävhusen på sida 954. Vilket är ett fint personligt rekord för... Vi har lärt den här på den här stadsutten. Det är en bara 6 som går start, men det är bara 2. Bra! Vi har Lindgren från Jesper Lindgren som skickar lite på 9.68. Thank you.